är Patrik och Peter Sundström. De uppmärksammades redan i början av 70-talet som 10-åringar. Tandskydd, axelskydd, magskydd, armbågsskydd, klubba puck. Båda tog sig till landslaget och NHL, men det fanns olikheter också i utseende, spelstil, fysisk utveckling. De spelade ihop sedan 8-årsåldern, vilket präglade samspelet. Men som tvåäggstvillingar har de inte samma genetiska uppsättning. Vi kände ju varandra väldigt väl och visste ju exakt vad den andra var, vart han var på isen och vad han tänkte göra. Men just telepatisk förmåga tror jag inte man har känt. Jag vill inte minnas det i alla fall direkt. I tisdags satt Patrik Sundström på läktaren i Umeå ishall och tittade på höstens sensationstvillingar. Henrik Sedin och hans bror Daniel. Båda gjorde debut redan i fjol som 16-åringar. Nu är de nyss fyllda 18, utnyttjas hårt och dominerar redan. 12:an Daniel som ytterforward, Henrik med nummer 20 som center. Fascinerande, samspelta och lika oberäkneliga båda två. Och till skillnad från Sundströms är Sedins enäggstvillingar alltså helt lika genetiskt sett. Ja, svaren då som vi fick, det var ju att enäggstvillingar... Era brödapassningar som den där. Dessutom är Sedins i en ålder när annat upptar dig till Daniel, till Henrik. Tjecken Alink njuter som tredje länk i ett tvillingsspel som imponerar. Men när det gäller eventuell telepatisk förmåga är det bara en sak de tänkt på. Ja, sak till som mamma Sedin kan berätta om. När Daniel och Henrik var 2-3 år hade de ett eget språk. Med andra pratade de som vanligt, men sinsemellan använde de uttryck som bara de förstod. Precis som idag alltså. Bara att scenen numera är en annan. Belöpare.